Doesn't I don't give it your best.
Tack som fan. Det är vi som är Carnosis här från Örebro. Fett kul att ni är här idag. Tack till Obscene Illusion som bjöd in oss hit. Och tack till Envig som invigde den här kvällen. Nästa låt heter Chamber of Emancipation heter det. We'll be right back.
Yeah.
samtidigt som spelar in så kommer det släppas. Subjected to cadaverous defilement. Kom igen nu för fan.
Thank you.
Yeah.